Min första gång var smutsigt, jobbigt och trångt. Min första gång var mörk, kall, det var mycket folk. Det var hög musik och väldigt stressigt. Första gången för mig var stressigt, jobbigt, mycket att göra hela tiden. Stå och peta på folk dagligen och titta i väskor. Mitt första sommarjobb var som målare. Och jag jobbade som entrévärd på Propaganda. Mitt första jobb var på en nattklubb i garderoben.